Nu tycker jag det är dags att kika lite grann på hur vi kan använda LESS pre för att göra en sida. Det har framför mig är än så länge en HTML-fil. Den ser ut på det här sättet, inga konstigheter. Och om vi tittar på filen så ser den ut på det här sättet. Så jag tänkte att vi ska använda den HTML-koden för att göra läsfilen, Vilket gör att vi i slutändan kan importera den här stilmallen. Så vad är det första vi gör? Under Extensions ser jag till att jag har ett extension som heter Easy Less. Det finns många olika sätt att förvandla sin läsfil till eh, CSS. Men, eh, om du frågar mig så är Easyless det smidigaste sättet att göra det. Så börja med att ladda hem Easyless-pluginet. Det är den som är gjord av Mr. Crowell. Så det pluginet ser du till att installera först och främst. Det ger dig nämligen stöd för att kunna hantera less-filer för att kunna konvertera mellan less och SAS helt enkelt. Sådär! Det är den första grejen du behöver. där har vi html-filen. Jag har den installerad precis som du såg. Så det jag gör är att eh, jag skapar mig en fil som jag kallar för Style.less. Sådär, i den här filen så det här är min huvudstilmall. och kallar eh, vill kalla den för huvudstilmall. Sådär. Eh, den filen är den fil som helt enkelt ska ta och inkludera alla andra filer. Jag tryckte på spara-knappen där och som du såg så har det nu genererats en Style.CSS. Style.CSS innehåller den CSS kompilerade versionen av det jag skrev i min läsfil. Eftersom jag bara hade en kommentar än så länge i min läsfil blir det inte mycket annat. För att få ordning och reda på mina läsfiler för att eh, dölja bort dem så att säga brukar jag alltid skapa mig en mapp som jag kallar för exempelvis läs. I den här mappen så kan jag skapa mig till exempel en reset less. På det där sättet. Om jag nu vill ha en liten enkel css reset Vi kan väl... Eh, vi kan göra css resetten hur vi vill. I mitt fall så skriver jag bara margin 0, padding 0 och box sizing, border-box. Så där, det blir en ganska enkel css reset men det är ganska oviktigt. När jag sparade min läsfil så genererades det en motsvarande CSS-version. Om jag nu tittar på min style.css så innehåller den inget viktigt men i min i min huvudlessfil där vill jag helt enkelt importera den här. Så jag säger att import. Och vad vill jag importera? Jo, i mappen less finns det en fil som heter reset.less. Den vill jag importera. Ett semikolon på det där. Så, min huvudstilmall. Jag har inte sparat något än så länge. Huvudstilmallen innehåller en import av filen reset.less. Nu sparar jag den filen. Vi kan se här nere, det stod lite snabbt att LESS kompilerade. Jag kan även se att LESS är igång på grund av att det står LESS där också. Jag kan nu titta i min stilmall och se, jajamensan, det som då har hänt är att min stilmall har då importerat det som finns i reset.less. Det där har importerats till den här less-filen. Och allting har skickats genom kompilatorn och ut har det sprutat just det där. Så vi kan väl ta och fortsätta på det här spåret. Jag vill även ha lite variabel. variabler. Variables.less. Så jag vill ha lite variabler på min webbsida också. Jag tycker att vi kan snabbt Programmera in lite variabler. Jag har faktiskt gjort det här förut en gång så jag behöver inte göra så mycket. Det jag har skapat för variabler här, vi kan se att det är variabler på grund av att det är ett, ett tecken och sedan har vi ett namn. Till exempel at max size, 1300 pixlar. At line height, at primary font. och Här har jag då räknat upp en del fonter som ska vara mina primärfonter. Jag har en at header font för att säga att det här är min header font. Jag har gjort lite olika färger. Color för länkar, color för hover och mycket mycket annat. Jag har skapat mig lite spacing-variabler för hur mycket är lite spacing, hur mycket är spacing och hur mycket är en big spacing. Så på det sättet så har jag då gjort massvis med olika variabler som det kan vara praktiskt att använda mig av också. Jag har gjort en reset, jag har gjort en variables. Vi kan väl ta och göra oss en base.less också. I min base-fil, vad vill jag ha då? Vi kan väl ta och återigen kopiera lite snabbt och lustigt och pastea in. I min base så säger jag att jag har en rapper. Rappern ska ha en bakgrundsfärg. Den ska ha en textfärg. Headen, inga konstigheter. Men nu kommer vi till navigationen. Navigationen, där använder jag mig av nästling i ganska hög utsträckning. Istället för att definiera upp de här på olika ställen så säger jag helt enkelt att nav. Och så gäller jag, skriver jag alla saker som gäller för bara NAV. I det här fallet är det inga saker. För NAV-UL och då är det indenterat UL ett snäpp. För NAV-UL gäller att jag vill ha inga punkter på den här listan. För NAV ULLI gäller att det ska visas som ett inline-block. Och ett steg ytterligare indenterat vill jag att texten på mina länkar ska ha spacing small som, en, äh, som ett attribut på mina länkar. Dessutom vill jag att äh, när jag hovrar över en länk så ska jag sätta bakgrundsfärgen till något och färgen till något annat. Här har vi ett bra exempel på hur det funkar när jag använder mig av nästling när jag skriver läsfiler. Så istället för att som jag kanske annars hade gjort att skrivit NAV och så reglerna, NAVUL regler, nav li regler och så vidare så skriver jag det bara nästlat på det här sättet. Vidare så har vi inga andra märkliga saker än just nästling som händer vad det gäller för att definiera upp sidans saker och ting. Så på det sättet funkar helt enkelt nästling. Ni ser också att jag har inte på något ställe använt mig av mått på saker och ting. Alla siffror som finns ligger i filen variabler. Jag kan om jag vill inkludera variables eller variables.less Eftersom det är less-filer så förstår kompilatorn vad det är för någonting jag vill importera. Däremot måste jag importera filen Variables om jag i den här less-filen använder mig av Variables. Less känner inte till speciellt mycket utan utanför just den fil man är i. Så om jag i en viss fil använder till exempel en mixin i en annan fil så måste jag inkludera mixin i den filen jag är i. I det här fallet så använder jag mig av variabler i den här filen, den här Base.less-filen. Den filen använder sig av variabler och av den anledningen behöver jag inkludera variables helt enkelt. Som jag gör så där. Om jag inte hade gjort det så hade jag inte kunnat använda den här filen. Vi kan väl ta och spara filen och se att eh, hmm, Variables finns inte. Variables, variables. Hmm. Den finns visst. Jag kan till och med se den här. Så om jag inte hade haft med den då hade det blivit lite fel. Vi kan väl ta och kika på min stilmall. Vad har vi än så länge? Än så länge har inget hänt. Så det jag gör är att jag går till min läsfil och säger att jag vill importera de här grejerna återigen. Jag vill importera mig av filen som heter less och något. Jag kan väl ta och snabbkopiera det här. Less och jag vill använda mig av Base. Den har jag skrivit. Jag vill använda mig av Variables. Less-filen. Så där har vi ett par Less-filer som jag faktiskt vill använda. Så där! Nu trycker jag på spara-knappen och håll utkik vad som händer här nere. Error compiling less. Någonting gick fel. Jag behöver kika på vad det är för någonting som har gått fel. Så jag trycker på felmeddelandet och får då upp vad är det för problem. Variables wasn't found. Så det den försökte med var att den försökte hitta den här filen och lyckas inte hitta den så det vi får göra är att kolla över lite stavning. Varibless heter ju filen. Jag tar och döper om den här filen för... <laughs> Varibless ska den ju inte heta, den ska ju heta variables. Nu har vi troligen rätt namn på det hela och om vi sparar base-filen så försvann felmeddelandet och SAS-filen här nere. Vi sparar om den och inga felmeddelanden. Jag kan se att det inte har blivit några felmeddelanden på grund av att det finns inga problems detected. Om jag nu kikar på min stilmall så ser jag att allting har bakats in här. Navigationen exempelvis. Låt oss titta på den där igen. Under navigationen så fanns den troligen under Base. Här säger jag att jag indenterat och skrivit NAV UL exempelvis och resultatet blev NAV UL på det där sättet. Och den här Padding 1 rem som vi skrev den kom ju genom att jag hade haft Padding Spacing small och spacingsmål ligger ju i less-filen och spacingsmål är mycket riktigt en rem. Så på det sättet så har den då helt enkelt sett till att baka ihop alla sakerna som jag hade importerat här sedan tidigare. Så fler saker skulle vi kunna tänkas göra. Jag har en layout-fil också. Låt oss ta och eh, göra den där layout.less. Vad ska då finnas i layoutfilen? Vi tar återigen och snabbprogrammerar. Och ser att eh, i variabelfilen, eller variabelfilen behöver jag därför att min layout-fil använder sig av just variabler och eh, på det sättet så behöver jag då inkludera Variables. Jag definierar upp att min Wrapper har eh, lite grid layout. Jag definierar upp att eh, min main del är en grid area och likaså asiden och footer. Jag skriver helt enkelt lite less-filer här. Sparar den där och vi ser att less.css har kompilerats ut. Kan du ta och eh, inkludera den här layout-filen. Som heter layout.less. Vad har vi mer för saker? Jag skulle kunna ta och eh, vad har vi mer? Jo, vi har typography och vi har mixin. Så vi kan väl ta och äh, <kör> göra det där också. Observera nu att äh, på typography så har jag valt att inte ha punkt less i efternamnet. Eftersom jag skriver less och less är så att säga default så kan jag om jag vill ha med punkt less och om jag inte vill så har jag inte med punkt less. Så där vi tar och skapar oss filen typography. <hör> Flyttar upp så att den ligger på rätt ställe. Så där vad hade vi mer? jag hade en fil till. Mixin.less. Vi tar även Mixin-filen och skapar den. Flyttar Mixin-filen till rätt ställe. Så. Om vi tar typografi filen Jag tar och snabbskriver i vanlig ordning. Sparar mitt snabbskrivna. Det jag har gjort i typografi är helt enkelt att definiera upp att rappen ska använda den här fontfamiljen, Har den här bakgrundsfärgen och lite annat sånt där. Så om vi nu tar och återvänder till, vi har inte gjort mixinerna nu, vi struntar i det än så länge. Sparar den där less-filen, min huvudstil. Och ut har det då kommit en style.css för att se att det verkligen funkar. Kan jag deleta min css-fil? Den behöver jag ju ändå inte. Jag brukar toucha filen. Om jag trycker mellanslag och suddar en gång så är filen rörd och då har vi möjligheten att spara filen. Och när jag sparar filen då kickar Les-motorn igång och har då genererat mig en ny fil. Vi kan väl ta och kika på webbsidan hur den ser ut än så länge. En reload senare och där har vi sidan. På det sättet ser sidan numera ut. Jag ser även alla havreffekter som vi har uppe i navigationsmenyn. Det finns en liten detalj som saknas på den här sidan. Jag vill använda mig av en mixin också. Jag snabbt programmerar ihop en mixin. Jag kallar min mixin för Gradient Background. Min mixin tar två stycken inparametrar. Den tar en färg som är startfärgen på gradienten. Och den tar en gradient end color Så det är de inparametrar som vi har till min mixin. Och Resultatet av min mixin är den här raden. Så vad är då resultatet av den här? Bakgrunden ska vara en linjär gradient mot botten. Från den här färgen till den där färgen. Det här är ett vanligt anrop till att i CSS göra en background men jag har gjort det lite, lite, <coughs> lite smidigare. Så det jag säger är att eh, min linear background eh, för att göra någonting så behöver jag bara lägga på klassen gradient box på den där. Då. Det gör att boxen kommer att bli 100 bred. Jag kan skriva andra saker om jag vill det. Framförallt så anropar jag min Mixin. Mixinen har ett namn som är Gradient Background och den vill ha två stycken färger. Färgerna Gradient Start och Gradient End har jag definierat upp i en variabel. Om jag kikar på min variabel så har jag mycket riktigt här en start och en slutfärg på min gradient. Min mixin ser jättefin ut så jag sparar min mixin. Tittar i min stilmall. Den har inte ändrats så det jag gör är att jag går in i läsfilen. Mellanslag sudda bara för att röra vid filen och spara den. Och där har vi kompilerat en ny css fil i den här nya CSS-filen, troligen långt ner, så har vi då en gradientbox som vi kan lägga på. Som synes så har färgkoderna som jag angav kommit in här och eh, gradientbox, ja, den kan vi väl ta och lägga på någonstans också så att vi ser det där. Vi tar väl i vår HTML-fil. Aziden tycker jag ser bra ut så på Aziden lägger vi till Gradient Box och resultatet om vi reloadar blir på det där sättet. Kanske inte världens vackraste men det var å andra sidan inte alls det som var meningen heller. Så det vi har gjort nu är att vi har använt oss av LES som är en fantastiskt bra preprocessor för det här. Varje gång jag skrev någonting i en läsfil och sparade så genererades det en CSS-fil. Det här behöver jag absolut inte. Jag kan om jag vill ta bort alla CSS-filer. Jag behöver inte CSS-filerna så låt oss säga att vi delitar alla CSS-filer som vi har. Delete på dig och delit på dig och delit på dig. Och eh... så där. Mm. Den vi ta bort också. Så, som synes, här finns ingen CSS-fil. Och det naturligtvis även ingen Style.CSS. När jag tar och sparar den här filen. Då händer det å andra sidan grejer. Jag har inte gjort mig några CSS-filer som ligger under LESS-mappen. Däremot min huvudstilmall innehåller allting som jag hade skrivit i mina filer. Om vi kikar på hur webbsidan ser ut, en reload på webbsidan. Jajamensan, den ser ut som den borde. Så på det där sättet så kan vi då använda oss av LESS för att på ett väldigt snabbt och trevligt manner använda en preprocessor och det enda som vi behövde var pluginet som heter just EasyLS för att få stöd i Visual Studio Code för att använda oss av LESS-filer. Sådär! Lycka till nu! Hej på svejs!